Hej, jag heter Kristina Tärnström Frostegren och det är jag som är pektanten. Pektanten. Ska jag koppla in? Kan inte du berätta om hur man gör med det här? Ja, så kan jag väl. Och så var jag ju tvungen att börja tänka, jaha, men hur gör man för att förklara för folk hur man gör? Man pekar här och så sen har jag då kopplat upp det mot den och så... Och så händer det saker och ting. Och hur ska man förstå? Jag var tvungen att peka här. Så att folk såg. Jag ställde upp plattan så att den gick framåt så här. Så att man såg åt det hållet. Och så pekar jag där. Nu pekar jag där. Och då är det den jag pekar på. Den pekar jag på. Och då var jag tvungen att ha en pekpinne också. Så att då står jag så här. Jag pekar där. Nu trycker jag där. Och så trycker jag där och nu är det den jag pekar på. Ja men du är ju en riktig pektant. Ja, tänkte jag. Pektant, det var väl ett bra ord. Så därför så brukar jag kalla mig själv när jag ska hålla de här föreläsningarna. Jag brukar kalla mig för. Och det är jag som är pektant. När jag skulle första gången ha den här presentationen och försöka förklara då. Vad har man det här till egentligen? Så gjorde jag en liten lista där jag kom fram till att... Det är 37 grejer som jag inte behöver minst som jag kan använda pekplattan eller telefonen istället. Man behöver inte ha med sig någon svampbok och ingen radio och ingen ficklampa och ingen kamera och ingen CD-spelare och ingen termometer och ingen MP3-spelare och ingen anteckningsblock och ingen miniräknare och inga förstoringsglas och ingen frökatalog. Och för att inte tala om det här garagebandet, då behöver man inte ha med sig ens en massa gitarrer och grejer. Så att så här mycket prylar och skrot behöver ni inte om ni har de här två grejerna. Det var den här som följde med mig jorden runt. Och då skötte jag alla mina affärer och brevväxling och Instagram och allting sånt här skötte jag med hjälp av pekplattan. Alltså, det är ju satellit, det går ju på satellit så att det är ingen ledning på havet precis utan det är lite dålig uppkoppling så att vi jagade ju alltid när vi var i land och få tag i ett bra wifi. Det var liksom sport. Har du hittat det? Ja, där på McDonald's där var det. Så att, jag tror att jag har letat reda på de mesta olika sätt att koppla upp sig på 38 platser på jordklotet. När man kommer till någonstans så vet man ibland inte var man är. Och ingen sol och ingen kompass och ingenting. Då sätter du på alltihopa. Alla, så du får kontakt med 3G-nätet. Och så bara ställer du det där och så med kartan. Så, då, även om du är ute och det kostar pengar så kanske det bara kostar några kronor. Men då, ja där är jag.